Jag brukar ta exempel på min mor för länge, länge, länge sedan. Jag började ju med den här så kallade, jag vet inte vad man ska kalla det för, tankeverksamhet. Nej, jag började för länge sedan. Folk undrar ibland så här, varför blir du inte arg om någon säger någonting riktigt illa om dig? Varför skulle jag bli det för? Jo, ja, men om de säger, de förlämpar dig med någonting. Jo, men om det är fel det de säger, varför ska jag bli arg då? De har ju bara fel. Det är bättre om man bara säger det, du har fel. Mm. Och är det så att de har rätt? Ja, vad ska jag bli arg då för? Jo, för att de hade ju rätt. Jag gjorde en konstig grej. Men då är det så att jag tror att en del människor som inte har sett igenom sig själva än, så de är inte så klara med sig själva. Om man får kritik då mot dem på att man är på ett visst sätt. Och så har man inte riktigt kommit fram till att man faktiskt är sån kanske. Då kan man bli förbannad, för då ser man det som ett påhopp, va? Så tror jag att vi skulle slippa massor med problem om vi slutade och hoppa på varandra det första man gör. Utan det första man ska göra, borde man tänka efter så här. Ligger det någon relevans i det han säger? Liksom? Det kan ju göra det. Mm.